Tjenare, The Fat Car här. You know us, det är vi som är din premiumleverantör av kött på nätet. Bäst i Sverige på mycket, Wagyu till exempel. Vet ni, vi har tagit fram en produkt som vi tycker är lite halvhäftig. För oxfilé i sanningens namn tycker vi är sådär. Det finns så mycket andra roliga, trevliga produkter. Men vi har gjort en version 2 av oxfilé som är en oxfilé eller en tornado rossini. Vi tänkte att om man nu ska äta oxfilé så ska man kanske ha upp MBS-skalan lite grann. Alltså fettmarmoreringen. Och det har vi kommit på ett väldigt bra knep på hur man gör. Så, vi har vår oxfilé och i filmens värld kan man fuska lite grann. Så den är redan parerad lite grann så här. Vi tar bort hinnorna, vi har tagit bort svansen och huvudet. Kvar blir då oxfilén. Här tar vi fina bitar. Har gjort hela jobbet till er. Får man en bit oxfilé kvar. Marmorering. Upp. Fett. Fett är gott. Hur gör vi då? Då tar vi 2 stycken av våran egna baconskivor. Som vi har gjort. Vårat premium bacon. Svenskt bacon. Så lägger man det runt filén. Så här. 2 stycken fina bitar. Jag hoppas att ni kan se hur fint det blir. Hantverk. Och sen så tar vi band runt om. Som vi då binder den här lilla filén med. Så den håller sin form även när vi steker den i pannan. Ganska häftigt. Halva arbetet gjort. Men upp med fetthalten, smaken, allting. Då tar man en superfin skiva vendragen fransk anklever. Lägger på toppen. Pang! Då har vi våran Tornado Rossini. Från den franska kompositören som älskade allting som hade med fett att göra. Oxfilé. Han älskade tryffel. Han älskade det här. Det här är gott. Fett. Anklever franskt. Det här packar vi in. 4 stycken sådana här handgjorda härliga Tornado Rossini. I en förpackning. Så vi har gjort allt jobbet till er. Ni kan bara bli kungar eller drottningar i köket. Vi har recept på vår hemsida som berättar om Madeira-såsen som man ska ha till. Så att nu är det bara upp till er. In och köp den här superhäftiga produkten Tornado Rossini. Finns i begränsade upplaga. Var inte rädda. Superenkelt. Vi har gjort allt jobbet för er. Nu ska ni bara glänsa i köket. Vårat sätt att höja MBS:en. På med bacon. På med anklever. Använd en väldigt fin bit oxfilé. That's it. Enklare än så. Gör det inte. Ha det gott. Hej!